Välkomna till Geovloggen. Idag är vi i Södermalm i Stockholm och vandrar runt lite. Jag har ju precis kommit tillbaka från en resa till Helsingfors och tänkte att innan vi åker hem till Norrköping så kan vi vandra lite i Stockholm. Så då gjorde vi det. Då parkerade vi här vid Södermalm och så ska vi gå en sväng. Nu är vi på väg till en traditionell cache som vi behöver för att den har attributen vacker utsikt. Så det är en av de här cacherna som man behöver då till samlingen för de här fåglarna. Snart framme. Nu är vi framme. Har vi någon ledtråd? Cachen är inte inne på någons kanillott. Nej. Vart är den då? Men den vänder sig bara. Vi hittade cachen. Det var ett litet rör. Den var lite svår att få fram. Men vad bra. Nu ska vi då gå vidare lite. Vi ska bland annat logga en virtuell och sen var det någon traditionell. Häng på bara så får ni se vad vi hittar på. Nu har vi tagit oss ut på Långholmen här och ska leta reda på en traditionell cache. Och loggar man här så får man en pippifågel, närmare sen. Den här fick vi nu, för vi hittade precis cachen under den här fina stenen. Där! Där är loggbok. Fick vi en fin fågel. För den här vackra utsikten över Stockholms stad. Och nu ska vi vidare mot nästa cache som är där borta någonstans. Vi går. Nu har vi kommit upp på stor bro. Det blåser jättemycket här. Men det är en vacker utsikt över Stockholm och Riddarfjärden. Här ska vi ta en virtuell. Där man ska ta fort på sig själv. Några skyltar och Riddarfjärden i bakgrunden. Vackert. Här har vi skyltarna. Det är lite nära Stockholm, vi tar en bil. Woho! Jättebra. Nu ska vi fortsätta på det där hållet och logga lite intressanta cacher innan vi avslutar för dagen och solen har gått ner. Nu är vi framme vid nästa. Det är en smål. Vi behöver den för att få någonting till samlingen. Det är så mycket muggar. Jag lyckades hitta den ändå. Den var lite diskret. Så här är den. Jag ska signera den här utan att någon funderar på om den knallgömmar eller inte. Så du får den av mig. Och sen ska vi gå vidare bortåt. Åt det där hållet. Innan att vi hittar den här så fick vi den här fina saken till vår samling. Det börjar bli klart snart. Det är bara några kvar. Jag tror vi har 2 eller 3 kvar. Sen är vi klara med origami-samlingen. Det är bra. Och som sagt, ge oss en tumme upp och skriv gärna en kommentar på hur det går för dig i ditt samlande. Nu ska jag återställa den här fina gömman. Jättediskret är jag. Så, nu går vi. Och här då med utsikt över Stockholms stadshus avslutar vi den här vloggen härifrån Södermalm i Stockholm. Den sista cachen har varit en liten fin burk här bakom ett elskåp.
Och när vi loggade den här så fick vi den här fina fågeln ur i våran samling. Det borde vara klar snart, va? Jag tror det är 6 kvar. De är lite svåra att få tag i. Men vi kämpar på, någon gång ska vi vara klara. Tack så mycket för att ni tittat och ge mig en tumme upp. Skriv en kommentar. Och glöm inte heller att trycka ner hörnet, prenumerera, så hörs vi snart igen. Hej då! Hej då!